En av de sakerna bland många som jag uppskattar med KBT är ju att jag ser att människor hittar nya vägar i att leva sina liv och må bättre, ta hand om sig själva, att man kan se den förändringen hos en person. Jag heter Anna Pardo och jag är psykolog och psykoterapeut och handledare. Och jag är en av lärarna här på Cognio. Och det är mig ni möter på de två sista dagarna på introduktionskursen i KBT. Och det jag kommer att presentera under den kursen är hur man använder sig av KBT som en behandling av olika tillstånd. Depression, ångeststörningar, komplexa fall. Det kan handla om personer med mer än en diagnos eller hur man kan jobba med personer som har psykossjukdom till exempel. Och sen avrundar vi hela den här veckan tillsammans med att reflektera en stund kring vad vi behöver tänka på för att kunna hålla länge som terapeuter, för att kunna ta hand om våra egna känslor och för att inte helt enkelt bli utmattade i vårt arbete, utan att bättre kunna hjälpa våra patienter. Och i det så kanske det är så att vi också kan ha nytta av de KBT-kunskaperna vi har skaffat oss under den veckan. Så jag hoppas att jag har gjort er nyfikna och vill komma och höra lite mer.